Tjenare! Och välkomna till Tech It med Smarfan och mig. Ja, men hallå. Nu bygger jag klart mitt hus här, för jag känner för det. Ja, och jag kan bygga klart min lavin, för jag känner också för det. Och jag tror inte jag har någon skit kvar, så jag tänker att jag smutar en massa sten. Vad snyggt det hade varit om jag hade haft typ staket här istället för vägg, bara på just det här stället. Ja, det skulle jag säga var riktigt snyggt. Och så skulle alla skelett stå och skjuta mig därifrån, så... Det var något så snyggt när jag tänker efter. Nej. Nu måste jag ha glas. Det kan man väl typ transmuta till, så man får glas? Jo, det kan man transmuta, ja. Men vad gör man för att få det då? Om, jag kan säga exakt. Vad vill du byta mot glas? Ja du, jag har massa jäkla cobblestone. Okej, okay, då gör du så här. Gör exakt som jag säger nu. Okej. Okay. Okej, okay. Så att du öppnar ditt transmission table. Vänta. Ja. Du lägger ett glas i den vänstra. Ja, vänta, jag ska bara hämta lite grejer jag vill ta sönder här. Ja, vänta. Glas. Oh, men, vad tyst. Vänta, så bara. Okej, okay. Förlåt. Okej, vad sa du nu? Glas i vänstra. Yes, och sen då säger den learned. Och sen lägger du den i mitten av den högra. Vad säger den learned? Jag fattar inte det. Därför att den lär sig att den... Det står inte learned. Vad får du det ifrån? Det säger det min. Nej, det är inte min. Ah, ja, men okej, okay, glas i vänstra. Hur mycket glas ska lägga där då? Nej, du sen lägger du glasen i... Ett av glasen i mitten eller mer. I mitten av... I den högra. Okej, okay, ja. Och sen när du vill byta lägger du den vänstra. Med typ cobblestone. Ja, och då kommer du ploppa upp ett till glas runt om den glaset i mitten och då trycker du på den och sen så ja, byter du. Men hur vet du hur mycket glas jag får då? Ja, du trycker så liksom 1, 2, 3, 4, 5 liksom. Ja, du trycker, ja en cobblestone och ett glas. Ja. Vad billigt. Yes. Shit, vad billigt. Ja, jag kan ta några här då. Det är som en marknad där, alltså jäklar. Oj, oh, shit, vad billigt. Så, nu har jag massa glas här. Nice. Så kul. Okej, gött. Nu kan jag bygga typ vad jag vill. Så känner man alltid när man har det här equivalent. Kan inte säga det ens. Det är lite fusk är det faktiskt. Ja, lite. Men det är bra. Okay. Ja, det är bra med fusk. Men nu tänker jag ta bort spåren ur de nedre väggarna. Mm, tänker jag göra. Jag är så sugen på att börja med pipes. Det är coolt. It is actually pretty darn cool. Är det du ska göra nu automatiska grejer? Va? Ja, är det du ska börja med? Ja, tror det. Eller hur tänkte du? Nej, det var en fråga. Ja. Ja, men vad bra. Nu ska vi se. Ja, men nu tycker jag vi faktiskt ska se. Titta då. Ja, men jag tittar på ditt namn där uppe i himlen. Va? Ja, men du är ovanför mig, jag ser ditt namn där nere. Ja, men då var det så. Det börjar bli sådär random igen, men... Ja. Det är bara kul. Okej, Det är roligt. Det här kan bli avsnyggt, tror jag. Inte. Jo då. Så här. Alltså, världens fulaste hus... Huslayout någonsin, men... Det får duga. Det får du gärna. Så det är då. Jag måste väldigt sätta upp facklor. Va? Ja, men ja, det är bra att ha simpelt ibland. Facklor? Ja, jag måste sätta upp med facklor i spana monster där nere. Ja, samma här. Bästa utet någonsin spana monster i sitt hus. I sitt hus. Men eller så bara spärrar du av på stället. Ja, men det spanar liksom över hela allt. Det är liksom, det finns inget... Jag vet inte. Jag tror jag får sätta på... En lägre brightness jag faktiskt kan se. Gör det. Ja, du, det är rätt mörkt där nere. Ja, det är det som är så fult med brightness setting. Så om man ökar det, då sätter man inte facklor där det ska, egentligen måste vara facklor för att det inte ska komma monster. Ja. För just nu är det typ kolsvart där nere. Ja. Så att jag får faktiskt ta och göra lite facklor. För seriöst, nu är det väldigt mörkt där nere. Nu är det inte normalt här. Nu är det onormalt. Det var snyggt ända tills du ändrade settingsarna. Nej, så faktiskt, det var ännu snyggare för att det blev så här lite mer... Realistiskt. Cool. Ja, inte bara realistiskt, men det blev också lite mysigt, lite wow, liksom. Ja, lite wow, så här. Ja, dubstep. Precis. Ja, men waka waka way.
Samina, mina, waka, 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 för mig var det hyfsat i synk, kanske inte bäst av synk. Men det var bara för att du sjunger ju i synk. Ja. Så det är klart det är synk. Ja, men jag vet. För mig var det hyfsat med synk. Ja, men jag menar hur vi sjöng. Ja. Oh. Inte hur Skype. Jo, men alltså, jag fortsätter att sjunga i mitt synk, så att säga. Mm. Så när du börjar och ditt sjunga... synk var helt så här... Ja. Ja, jag förstår hur du menar, även det blir lite konstigt förklaringar. Nu borde inte spana några skit här nere i alla fall. Snyggt mitt hus blev nu. Ja, jag får komma och kolla det. Ja, men jag ser inte bort det. Jag sa till att ett block kom tillbaka när jag högg nu. Mitt tak är epic, måste jag säga. Alltså att det var... Mitt det tak är epic. Det består utav cobblestone slabs. That's just plain nasty. Ganska snyggt faktiskt. Så... Ja, men det tror jag på. Det tror jag på. Nu tänker jag göra ett litet cool grej som jag vet om alla vet det. Men jag tänker jag göra det ändå. Vad är det då? Men det är att sätta en torch under sand eller gravel och sen... Vad coolt! Ja, jag känner det också faktiskt. Ska du en fälla? Nej, jag vill bara få bort dem på ett enklare sätt. Ja. Ja, men det har jag också gjort någon gång. Ganska kul. Yes, jag tror jag slut på som sten nu. Och nu tycker jag knäppa en finger att det är så coolt. Ja, men vad coolt. Ja, men vad coolt. Ja, men vad coolt. Att ha slut på sten. Det är ju jättekult alltså. Verkligen. Nu ska vi se. Mitt tak är färdigt om 3, 2, 1 och 0. Vad fint det blev. Nu är hela mitt hus typ färdigt nästan. Nu måste jag bara... Det är asnice. Ja, nu måste jag bara flytta alla mina maskiner eller sätta dem på bra ställe. Okej, nu ska vi se. Alla som tittar nu är nog säkert skitlättade bara för jag är färdig nu. Ja, jag tror att det är någon som tittar på mina väntar fortfarande på att det ska bli så. Ja, känna den lättnad. Det här är en Tekkit-serie, vad håller du på med? Ja, typ. Här där var det en Minecraft-serie, här det här var typ allt jag gjorde på hela serien. Vilken del är det här egentligen? Rätt bak, eller rätt fram, om man nu säger. Rätt långt fram. Ja. Nu ska vi ha facklor upp i taket här så det inte kommer in Monsta! Monsta! I'm friends with a monster inside my head. Det blev så efter alltså, igen. Det är osynkande. Smurf. Alltså jag tänker inte på det, men för dig blir det bara, vad håller du på med? Det låter helt sär. Ja, men typ det är som att, har du ingen taktkänsla, Filip? Ja, men du. Ja, Ja. Okej. Alltså det här blir ju så snyggt, alltså man måste nästan... Du, vill du komma ner och kolla? Jag har gjort dem ganska mycket sen du var senast. Där fick jag voice crack. Jag har gjort om allting sen du var senast. Ja, men om du kommer ner och kollar så kommer jag upp och kolla med dig sen. Ja. Jag ska bara ta om facklarna här lite. Nu är det bara att sätta ut maskinen här sen. Okej, jag kommer ner nu då. God. Ja, du, måste inte helt klart än. Jag ska bara fixa min farm lite. Så jag kan odla lite mer bröd. Okej. Okay. Så den ändå inte äter. Va? Men jag har ju ingen bröd än, det är därför jag inte äter. Jo, jag har bröd faktiskt, men jag vill inte slösa det. Du kan äta zombiekött annars, det är gott med. Ja, jag vet, det är asgott det. Det är rutten smak på dem här, det är gott. Mumsigt, särskilt när man blir lite förgiftad också. Ja, det är mysigt. Det är mer mysigt, det är fantastiskt mysigt. Ja, så bara göra lite bröd här. Vet du, det tycker jag låter som en ganska bra plan. Nu har jag 3 bröd. Yeah. Hell yeah, motherfuckers. Jag ska göra min farm lite större faktiskt. Den är lite liten nu. Ja. Du kan använda såhär Tekkit farming sen. Vad är det? Det är typ att man använder lite sån här att det växer runt pinnar typ. Eller vad är det det heter, men ja, man kan kombinera olika växter med andra växter för att få nya växter. Aha. Sen brukar man göra en ironplanta som växer iron dust på. Va? Ja, jag vet. Det är men det blir en annan del barn. Okej, ja. What? Ja. Vad snyggt. Du har ju lagt trä över hela skiten nu. Det är inte vanligt trä, va? Vad sa du? Det är inte vanligt trä, va? Nej, det är mörkare trä. Hur fick du det? Jag högg det när jag var borta vid mitt andra hus, sen så har jag transmutat det. Jaha. Yes.
Ah, nice. Men nu ska jag gå upp och kolla på ditt hus. Men jag tycker att det blir hyfsat bra. Ja. Yeah. Och du, när du ändå är uppe i mitt hus, så kan du ge mig tips på vart jag ska sätta lite olika maskiner. Sure thing. Men du, jag ska visa vart jag kommer ifrån. Mm-hmm. Vad är bron? Det måste vara här, för här var det mörkt förut. Vänta, vad är din bro? Den är här borta, kom. Jag måste bara se så jag hittar rätt. Men jag tror det är här, den här vägen, för att här var inte, här var det mörkt förut. Här. Vad är din bro? Ah, där, ja, ah, precis, kom. Du ser här. Kan inte jag också lite få lite ut av den där delikata köpbiten? Åh, oh, vad mycket. Får jag alltid. Ja, jag har typ 19 kvar, så att det är okay. Lugnt. Men kolla här då. Här, du ser gränsen här. Här där jag står nu. På den här sidan är det jag som har varit typ. Ja, du har minat det här. Ja, då får jag fixa igen det. Jag trodde inte att det var ditt, för jag kom härifrån. Sen när jag hade hackat... Ja, men jag vet var du kommer ifrån. Ja. Men, ja. Så när jag kom hit, då såg jag en bro där. Och jag bara, what? Och så kom jag på att det var ditt. Och jag bara, är jag hos dig nu? What the fuck? Så det var verkligen inte meningen. Det är det jobbiga med att göra egna gruvor så här. Ja, att de liksom... Till slut så liksom... fusas de. Kan man säga så. Men nu ska jag kolla på ditt hus, kommer jag nu. Ja. Yeah. Det är ganska snyggt, måste jag erkänna. Ja, oh, shit. Här har vi det. Ja, yeah, vad tycker du om mitt tak? Du vet vad du borde göra? Du borde sätta vines på, vines. Så att du liksom växer vines runt... På trägrejerna typ. Ja, eller liksom på runt ditt hus. Titta vilken stor utrymme för maskiner jag har här. Ja, det är bra det. Det är sen bra. Om jag vill kan jag bygga ut det ännu mer. Ja, precis. Nej, men det här blir bra det. Det blir skitbra det här. Men nu, ja, nej, det går inte. Okej, okay, nu, kolla här. Nu har jag en sån. Och så har jag en sån där, och så har jag en sån där. Yes. Vad ska jag sätta dem nu, tycker du? Jag skulle sätta generatorn i... Alltså, vad vill du ha dina... Alltså, vad vill du ha din typ... Ja, vad vill du ha maskinerna någonstans? Alltså, vad vill du... Alltså, du i det här området här, i det öppna området här. Men liksom, vill du ha typ så att alla är här, eller typ alla är här på den här vägen? Eller? Jag tänkte fylla det här området med bara maskiner, tänkte jag. Jaha, men om vi säger att du... Vi kan ta här. Här blir det fint. Då skulle jag, i alla fall jag skulle sätta generatorn i hörnet. Sen skulle jag dra sladdar under marken på den här. Ja, ja. Ja, nej, men jag är ingen fan av att dra under marken som sagt. Men ja, jag kan ta på det. Om du inte vill dra under marken så kan du göra så att du drar sladdarna över maskinen kanske. Så att du har... Ja, precis. Det är bättre. Fast det går inte. Nej, om du vill göra en automatisk, ja. Om du vill göra en automatisk kan du inte dra sladdarna över. Då måste jag ha pipes där. Du måste dra under. Eller, ja. Eller bara runt om så här. Vi har ju väldigt mycket utrymme till sladdarna. Alltså jag menar om jag sätter till exempel den där. Då kan jag dra en sladd liksom längs här typ. Och komma till maskin här. Ja, du fixar det på något sätt. Men yes, det är liksom det finns tusen sätt man kan liksom ja. Göra det. Ja, jag bara kör. Vi får se hur det blir. Ja. Jag gillar att gömma mina grejer. Ja, men det är bra. Yes. Okej, nu ska vi se. Nu har jag satt ut mina maskiner här. Nu ska vi stå sladdar och grejer. När du håller din mus, som är datormus, inte något annat. Håller du så här med typ fingertopparna? Liksom har du den så att du håller om hela musen? Eller håller du liksom? Alltså, jag har ju så att fingertopparna är typ vid änden utav... Ja, så liksom du greppar hela musen typ? Ja, typ. Eller vad menar du? Jag lägger inte liksom så att fingrarna är utanför musen. Nej, men liksom, om du håller musen som vanligt nu, har du så att du känner, mitt i handflatan, känner du musen där eller tomrum där? Nej, där känner jag musen. Okej. Jag håller lite annorlunda då. Jag håller, jag tror det heter claw, och då håller man liksom så man, om du backar en bit så man inte känner någonting där. Ja, jag fattar. Så du har liksom typ, du har mer, alltså mer fingrarna över musen menar du? Ja, precis. Ja, då fattar jag. Ja, jag tycker det är lite oskönt för det är så svårt att röra hela handen då. Ja, men jag brukar liksom inte röra handen, typ. Jag brukar bara använda handleden då. Jo, jag vet. Ja, nej, jag vet inte. Ja, men det är olika. Jag tycker det är bara lite intressant hur man håller olika liksom. Ja, fast... det är lite intressant faktiskt. Jag ska säga, nu tror jag att jag kan sätta igång min maskin här, tror jag. Oh, nasty. Nasty! Okej, nu ska vi se. Maceradon, där kan vi lägga till exempel sådana grus till exempel, fast det ska vi inte göra nu. Nu ska vi se! Three. Nu ska jag börja med maskiner för att... Ja.
Så, nu har jag lagt lite rubberwood här. Nu borde det bli rubber så här då. Eller stick resin menar jag. Men precis. Om jag har fattat rätt. Jag gillar inte hur det där ser ut, men jag får fixa det en gång. Nu tänker jag... Ja, man får rubber så det helt så bara. Ja, men det är ju mänsigt. Ja, det får man. Men nej, jag vet inte hur ska jag göra. Jag vill börja med att gånga lite mer nu för att det ser inte bra ut. Nu kan jag passa på att lägga lite. Men du, det dras mer energi från generatorn om man har två maskiner igång samtidigt bredvid nu. Ja. Ja, men det gör jag. Eller det, ja, nej. Nu ska vi sätta igång lite järnproduktion tänkte jag. Mm, jag tänker nog börja göra om det här lite och köra på en traditionell stege. Snyggt det här blev. Nu ska vi se, sen kan vi göra pipes här, just det. Då ska vi se, pipes, då måste jag sten. Och trä, och det har jag där. Då ska vi se. Det är en massa där. Sen ska vi ha lite träpipes med. Så. Oj, jag skulle inte gjort så många wooden, men ja, antar att det går till slut. Vad gjorde du wooden för nu, sa du? Alltså, jag gjorde typ 32 wooden. Wooden... Wooden pipes. Jaha, ja men ja, det... Det är lite onödigt. Ja, det kan faktiskt vara lite onödigt, men... men någon gång i framtiden så kommer jag behöva det, så. Ja, sanning. Okej, om jag drar nu en wooden pipe från en maskin som tillverkar någonting. Ja. Så sätt... Du vet, man måste ju ha på rätt sida av maskinen på... Ja, ja nu har jag... Nu har, kan jag sätta den på maskinen? Hur vill du göra? Vilken maskin är det? Vad vill du nu ha? Nu står vi med Sweden här. Om jag sätter en wooden pipe på maskinen. Alltså ovanpå? Ja. Av toppen? Ja. Ja, då är, om du högklickar på med Sweden, då är det... Det slottet som är allra högst upp till vänster. Alltså det högst upp där man lägger in grejer. Det är det som kommer påverka sådär. Jaha, men om jag ska ha det som görs utav maskinen då? Då är det, ska man ha vid sidan, om, alltså den högra sidan av maskinen. Men där har jag ju en kabel. Då får du flytta på kabeln. Ja. Okej. Okay, men det är inte så jobbigt. Nej. Då måste jag göra hål i väggen. Måste ja, men det kan vara rätt smysigt ibland tycker jag. Shit, vad mycket energi det är då att ta bort en hel sån utan att det ska gå sönder någonting. Ja, då sätter jag med så en lite här mitt i. Och sen drar jag en sladd bakom den. Yes. Smart, det. Nej, men vad smart du kan vara. Nu ska jag bara, Jag skojar bara. Det blir så här missbruk. Dubbelmoral. Nu ska vi se. Hur vi håller på med. Okej. Nu håller kolen på att ta slut i generatorn. Det går asfort för kolen att ta slut. Yes. Solar panels. Ja, precis. Jag måste göra lite solar panels. Vi måste avsluta delen snabbt. Vi kan göra en liten extra lång del bara för att... Ja, för att vi precis har börjat med lite. För nu börjar jag också typ med mina... Nej, inte riktigt, men ja, typ. Och nu ska man ha en pump ju, eller en motor. Ja, en engine. Då ska man dra det till en låda ju, pipen. Kan man dra till en låda? Nej, man kan dra det till en ugn ju. Ja, du kan dra det till vad du vill egentligen. Man kan dra det till en vanlig ugn ju, så är det. Ja, sen kan du dra en från en kista i början så att det åker in i maceradern. Och jag vet. Oj fan. Det är asnice. Okej, nu drar vi den till en ugn. Så läggs kolen där. Oj shit, inte så mycket kol. Jo, visst så mycket kol. Sen måste vi ha en motor. Nu måste vi säga engine. Och det gör man utav wooden gear. Och en piston. Yes. Wooden gear gör man utav pinnar. Ja, och det var det jag sa någon gång i tiden. Men vet du vad det finns ett vinter eller så ett vad heter tiger biome? Nej, det gör jag inte. Nej, för jag vet att det finns ett långt där borta. Långt där borta, sa du. Ja, men jag får väl gå lite där borta då. Jag känner inte igen det. Det är ju, vad heter det? Vad heter han? Greger.
Du ser så långt här borta, ser du? Långt här borta. Det var en pata. Jag vet inte, nej. ja. En piston. Hur gjorde man nu? En engine. Wooden planks längst upp och glas i mitten. Ja, men det låter väl ändå som en så kallad plan, tycker jag. Det skulle jag också vilja påstå. Man måste ha två wooden gears så här för att göra... Ja. Man kommer ihåg direkt i alla fall. Sen börjar en piston, ja, om du... Jag vet inte, du kanske sa det. Ja, det har jag gjort den. Ja. Ja, sen glas och sen plank. Du kan nog göra faktiskt mer än en nu, för du kommer faktiskt göra fler sen. Om du ska suga ut från annan ställen liksom. Jag vet, men jag kan inte göra fler piston just nu. Jag kan nog det, men jag orkar inte. Och så sätter vi den. Så. Och sen måste man ha en spak på den, typ, eller någonting. Ja, någon sorts redstone trigger. Ja, då tar vi bara en spak. Det är enklast att göra. Ja. Sådär. Eller en redstone torch. Det är nog enklare, fast whatever. Och så kan man stänga av och stänga på den, så det är ganska nice. Och nu ska vi se. Ja. Nej! Nej, den gör fel! Den gör fel! Nej! Avbryt! Okay, nu drar den liksom. Oj, jag satt den på fel sida. Pipen alltså. Aha. Oj, shit. Du måste använda en sån här wrench för att ta bort motorn, va? Eller? Nej, den är bara stå sönder, men du, hur menar du att den sitter fel? Alltså jag satte så att nu dras liksom iron oresen ifrån istället. Alltså fattar du vad jag menar? Jaha, du tror på oren sen? Ja, precis. Så den är okay. Fel sida. Ja, det är viktigt man har på rätt sida, men du kommer snart fatta. Ja. nu ska vi göra rätt. Ja, de gör rätt. Då ska jag ha den på den sidan. Där tror jag. Så bör det bli. Sen ska vi sätta... Ja, vi måste ha den längre bort faktiskt. Du vet vad jag ska göra? Nej. Ska jag en jetpack? Gör det. Det ska jag faktiskt göra nu. Jag tror, alltså, kan man göra det utan någon maskin? Jag måste kolla det. Det skulle varit väldigt, väldigt intressant att veta, förstår du. Ja, jag tycker det också. Nej, men det kan man. Vi måste verkligen avsluta delen snart. Sen kommer ju Fraps krascha igen. Fraps? Det heter ju så. Ska det annars Fraps. Heta? Jag måste bara sätta om levern. Nu ska vi se. Sanningsögonblick. Kommer detta funka? Vänta. Sätt inte igång. Jag är bara 200 meter bort från oss. Kom då. Så bara vänta. Vi måste skynda innan energin är slut här. I am coming. I'm running for all that I'm worth. Okej. Okay. Du ska få se min anordning, den är asfin. 100 meters. Or blocks. Vad är du? I am really close. Ser dig inte. Nej, men jag är nära. Det får bli finalen för att avsluta delen. Ja, precis. Men nu är det bara 70 block kvar. Nu borde du kunna se mig. På vilket håll kommer du? Andra hållet än vad jag brukar... andra hållet, jag är här nu. Här. Ja, jag ser det. Tjena. Tjena. Du kommer bli stand av min uppfinning här. Mm. Det här är jättefint, ska du veta. Nu är det så här. Okej, om du kollar. Högerklicka på generatorn här. Här kommer det el. Varför är det... Kolla på generator bara. Okej, Där kommer det el. Sen går det hit och här görs det om du förstår vad jag menar. Ja. Ja, och sen ska det gå till den här som väntar. Och så ska jag bara sätta igång motorn här, kolla här. Okej, men jag vet inte om motorn kommer suga ut någonting nu för att... Kolla här, nu händer det grejer. Hampus. Vänta, tyst med dig, nu ska vi se. Ja, men det funkar inte, Hampus. Varför? Du måste ha träet direkt vid maceratorn. Aha, alltså, det måste så där kan du bara, okej, okay, ja det fattar jag. Så där, oj vänta, oj. Där ska det vara sån. Precis. Där ska det vara sån. Japp. Yep. Ah. Och sen kan du byta ut den här vanliga förelsen mot en elektrisk sen, så blir det liksom att den går hela tiden. Nu har den där stannat. Man måste ha träden. Ja, men du måste ha den. Du måste bara ha den. Jag vet inte hur jag tar den. Men du måste ha motorn vid den trät. Ah, okej. Okay. Ja, då fattar jag. Ja. Mycket jobb. Det är okej, okay, så. Ja, men det är lite jobb med det här, men... Du kommer förstå så små. Då ska vi ha motorn. Ja, men du har gjort det rätt. Där! Nu ska vi se. Ska vi ha så. Och så ska vi ha en spak här. Nu! Titta, nu okay, kommer det. Nu så... Kommer oh det? Oh my god! Vad fint! Och så kommer det som till hjärna här automatiskt. Ja.
Ja, men det här är början på din automatiska maskinbyggarsket. Coolt det är egentligen. Yes. Ja, det är ganska kul faktiskt. Ja, men det ska man kunna säga där med då. Så görs de här till... Järn. Lite tidig bara, men ja. Iron, yes. Snyggt. Det kommer in grejer här snabbare än vad den här kan smälta, men... Ja, men det kan ju byta ut mot en elektrisk sen. Och det går snabbare då. Ja. Det enda som jag kan vara problemet här, fast det kan ta en annan avsnitt, så det här är jättebra just nu. Så tack så mycket. Yes. Ja. Yes. Ja, men vi kan avsluta den här, så om du vill säga ditt vackra hejdå. Hejdå hörni. Dagens motto, Smalfan. Dagens motto har inspirerats av många faktorer. Och det är stay in school kids. Yeah. Smart. Random. Ja, men hej då. Hej då.